med repmånad gjorde sin regidebut. Programmet presenteras av Prim och Apollo. Vad ska det vara bra att ligga i tält för? Du med dina öron. Va? Helge. Vitamin. Jag har inte haft ont i öronen på 20 år, morsan. Vitaminerna? Markus. Klockan är 9:50, du. Kommer du för sent till tåget? Helge. Ta det lugnt, morsan. Ta det lugnt. Jag undrar vad det skulle bli av dig utan mig. Du, jag tror vi tar och byter ut örtmedicinen här mot Virka, Silvias barnkläder. Så blir det bra, sur. Tjenare, min duva. Hej. Hur går det då? Det går fint. Var det inte svårt att komma med där? Sånt här är väl hemligt? Nej, det har inte varit något problem. Vi är ju inte kända för några avslöjande reportage precis. Tack för den snytningen. Vad sa han? Glass. Glass. Och så ringer du varje dag. Ja. Jag har växlat in 1 kronor åt dig, förstår du? Du sover med mössan på dig, va? Ja, mamma. Ja, häng på öronen. Ja. Kanske ska hjälpa. Hej då, mamma. Ett ögonblick. Tack. Vad snällt. Tack
upp och ner. Vill du ha en banan? Jonas Gustafsson. Gurkan. Gurkan? Visst. Gurkan. Shh. Är det gurkan? Vilket skägg. Visst, jag lagt mig till med lite maskering. Ora. Du då, du pluggade då? Ja, jag blev klar 1970. Vad gör du nu då? Arbetslös. Det är du? Ja, akademikerkris. Svårt få jobbet. Ja. Hur tror du det här ska bli då? Jag vet inte. Det är skönt att komma ifrån ett tag, tycker jag. Ja. Nästa! Man bjuder på en liten knapp. Ja, tack. Oh. Tackar. Ja, jag vet. Ja, det är fint. Alltså, tack. Tack. Ja, tack. Ja, lite. Ja. Lite då, tack. Tack, tack, tack. Det räcker. Tack, tack. Skål för kronan då. Skål. Nej. Skål. Skål, skål. Hej, hej. Vad skulle din man säga då? Min man, han... Va? Jätte! Hej! Det där är min man! Hej! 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 Hej då. Hej då! Lycka till nu då! Hej då, Göte! Gulliga, trevliga killar, förstår du? Doris? Ja? Är du sjuk? Ja, vadå sjuk? Doris, du är ju full! Tjena, Tallro! Raka rör! Tjena, Lugrin! Hur är det? Ja, det är fint som fan. Det är tandfärdshopp och långkalsong. Vi ska ha en raka bajsare. Jaså, ska vi dra igång på direkten? Det är lika bra att köra igång. Det är du likt utan. Kom igen, kom igen. Jävla tokstolle. Hej på er. Skål. Va? Smakar inte bra? Tjugo, hemkört jävla renhet. 70% finkelolja, du är inte klok. Ja, men ta den, det går bra med päronsorden. Du undrar på att du har glasögon. Man blir bredare här skiten. Vit käpp också. Var är hunden? Rickman. Rickman. Vill du hjälpa till här? Ja, vad gäller det? Jo, det är Olsson här. Han säger att han kommer att inställa sig till tjänstgöring. Eller hur? Nej, ni ser vad jag har att göra. Jag måste ta hand om barnet. Men är det fru? Jag har ingen fru. Ni vägrar helt enkelt? Nej, jag vägrar inte. Men jag kan inte sätta ungen på golvet.
Det är inte av religiösa skäl. Nej. Inte etiska. Nej. Detta är en k-pist. Ta vapnet. Det är för larm. Ni vägrar alltså? Du väcker ju henne och har somnat. Det utgår jag. Hej, ska du ha en pruttare, Gärderud? Ta ner flaskan! Vadå då? Långt du det? Vad görs det? Med ja, Nils Jönsson. Ja, så det är dags nu. Ja. Ja. Ja, idag har de kommit. Ja. Gör det. Det gör det. Det gör det. Lite gamla ut va? Din jävla finkelolja. Tjena små grabbar. Ta hit ett par rejäla brallor. Tjena. Då räcker säsongen ut. 56. Det är helt ska det vara. 56. Är det här man ska ha? Snygga grejer. Är det rätt storlek nu? Larsson! Grejer. Ja! Hejsan! Kavajen 56, tack. Kommer du att fånga Larsson? Jo, jo, men kommer igen. Hon sitter ordentligt. Vad gör du då? Jo, jag är livsmedelsbranschen nu. Korvar och sånt där. Ja, vad får du lova? Dallbro! Här är Larsson. Hejsan! Vad länge sedan. Här är livsmedelsbranschen. Jo då, kalla på hur du själv. Det är bra. Har du pär och sånt där? Jag har en idé om... Jag ska kunna komma i kontakt med killarna. Yes. En kunde för nåt. Stäng dörren. Jävlar, vad möjligt, va? Äntligen hemma. Känner du? Kamratandan sitter i väggarna här. Var ska vi bo nu? Över eller under? Jag tar underskåpen du. Ja, då tar jag över. Då tar jag rätta skåpet. Det gör du jävligt rätt i. Ja. Fri då. Fan. Larsson! Välkommen i det militära. Tack så. Det här är väl som Kongo, men vad fan, det är ju i alla fall. Ja, men det lite, lite grann. Pang och grej. Ja. Trivs du, va? Ja, det kan man inte säga. Larsson, det är jävligt. Det blir alltid samma sak. Du, Tavro. Jag har fått två såna här. Hallå, du tycker du jag ser ut i kronans kläder? Du är jättesöt, vänta lite. Tycker du det? Så tycker jag bättre. Åh, hallå. Vad säger du ser ut i kronans lilla mössa? Åh, gud vad söt. Nej, jag brallar på med. Snurrat varmt, hallå. Grabbar, vi ska utgå till tygförrådet. Vad har de för tyg där då? Är det fanns tyg där? De tvättar sig här. Ja, det var i alla fall stort och bra. Lite under ett. Lyxigt. Finns det både varmt och kallt vatten? Jo, ja. Finnen är kallt och varmt vatten. Service! Ja, vi skulle kvittera ut en bil. Vem är det som har befälet? Ja, det är jag. Befälet. Har du en rekvisition? Ja, visst ja. Här. Vad tror ni egentligen att den här utrustningen kostar skattebetalarna? Ja, grabbar. Vad tror ni egentligen? Det är vi som är skattebetalarna. Det är ju vi. Det är vi som har pröjsat bilen, lilla gubben.
Det ska vara lite ballare färg. Var det någon som är röd till exempel? Du är medveten om att du är personligen ansvarig för den här utrustningen. Ersättningsskyldig för varenda pryl som kommer bort. Ja, så här bor killarna. Nu måste det vara så här tråkigt. Ja. Skulle inte ett par gardiner kunna piffa upp här? Ja, lite färg på skåpen och väggarna. Ja, alltså, vi har fått nya läslampor och orange. De är lite färg. Slå till. Skriv på, va, Larsson. Larsson köper bilgrabbar. Gratulerar, Larsson. Det är ett mycket lyckat bilköp. Det är 18 karat. Stångjärn i raden. Ja, nu är det mat, tack. Nu går vi. Prat! Nej, grabbar. Larsson har ju tjackat bil. Vi åker, vet jag. Kom! Vårflanör med ryska brottar bröder majonnäs. Kokklapp med husan. Ja, husan. Vad fan får du alltid med dig? Inga jävla bögavstånd. Får man upp till vassen på här? Det är bara nyttigt. Ja, vad fan, har du inte märkt att det är soda i köket, Hallor? Ja? Vad har du med potensen? Du har inga bekymmer om det ännu. Nej, jag har inga bekymmer. En kan jag fälla glas med han. Det var en jävla fjäska. Ja, gott. Vem i helvete har ställt kabelbilen utanför? Det är din bil. Jag ska flyttas för bud och ställa henne. Jag har glömt att lägga pengar i automaten. Vem lägger in? Flytta henne omedelbart. Automaten? Jag kan flytta henne sen. Tack för att du kan äta först. Omedelbart. Jonsson, flytta järnet. Jag har ingen körkort. Jonsson har ingen körkort. Jonsson har inget körkort! Tippi Plutt. Åh, vilka gulligt namn. Vad betyder det? Ja. Förkortning för transportpluton. Ja, vad betyder det då? Ja, pluton som sköter om transport. Ja, det skulle jag ju aldrig gissa. Är detta en Tippi Plutt? Det här är Radio Länk, Vila. Hej, hej. Långt härifrån, Plutten. Ja. Sista man betalar. Kom på en gång. Har ni såna här dammsugare? Tallrosa, jag drog upp här gröna kakor med brunt på. Du menar Arax-rulle? Nej, tyvärr, de är slut. Vad är det då? Ja, just det. Grattis, Jonsson. Det var halva inne. Det är din typ precis, Jonsson. Fin slamklämmare där. Eller hur, Tall? Min små fina patta och allting. Hon gillar dig också. Det är spelklart. Det är bara att hoppa upp och lägga in en offert. Den är flaskan. Gör det du. Det är det handlar om. Tallrot, slå in stänkare upp lite grann. Ja, just det. Han kommer loss. Nej, nej, ingen larv. Kom igen, ägla. Ha en riktig. Tack. Nej, då får du skylla dig själv. Nu ska vi se hur husse lägger ner 15 taggar. Hon är säkert skittrött på alla killar som försöker fixa henne. Det är ju det som är sporten för fan, Jonsson. Det är bara att koppla på skärmen, vet du. Hon faller som en ton tegelsten. Inte hon, inte. Jag slår vård om att hon har baraj. Hur mycket? Vadå? Hur mycket får jag om jag fixar mig? Menar du allvar? Jag skämtar aldrig om prutar och pengar. Du är inte klok, Lundgren. Hallå. Vad gör en sån här liten dam efter stängningsdags? Hur så? Ja, tänkte... Kanske känns...
ensamt att gå över den här stora kaserngården. Själv i mörkret sen. Tycker du att det känns så? Nej, men det är alltid skojar liksom man. Mm. Eller två. Jag tycker du ska lägga av nu. Tror du inte jag har sett att du har fanklubben där borta? Ja, vad ska jag säga? Jag har självlysande klocka jag kunde visa. Den är rätt kul. Den ringer också. Du, det låter jättekul. Visst, ja. Ja. Det är framfysigt, men skulle du ha tid att träffa mig någon kväll? Träffa dig? Ja. Ja, visst. Fin. Här, eller? Ja, antingen här eller nere på stan, vilket du vill. Ja. Ska vi säga så då? Ja, visst. Mm. Vi bestämmer mig närmare sen då. Ja. Mm. Hej då. Hej. Repmånad fortsätter strax. Repmånad. Jag har inte lärt mig minst. Kom igen nu. Jag har inte lärt mig minst. Jag har inte lärt mig minst. Du ska höra vad jag säger. Jag hör vad du säger, men du har fel. För fan. Jag har en granne som kör på Äppelby. På Äppelby. Först är han Äppelby. Hallå grabbar. Sen när han kör uppställning. Uppställning. Ja, just det. Vadå för jävla uppställning? Kom igen. Det är bara jävelskap du har på mig. Ta dig en nu. Är det uppställning någonstans? Det är uppställning. Fan. Nej, ta dig en till. Det är ta dig en till. Du behöver det. Ja, är det inte mycket? Det är fina grejer. Jag kan den. Det är gott med pen. Det är uppställning här nu. Lite allvar nu va? Detta till dig nu grabbar. Stå på handen. Han känner bara att andas på. Uppställning! För fan, du måste köra två gånger. Ska man köra tre gånger? Det är inget fel på det bränslet. Det smakar inte. Kolla om det. Har du rätt linje här? Jag ska köra tre gånger. Men du kör tre gånger. Du kör en gång. Ja, det är så jävla mycket plära och tog det finns. Slutligen, ert fältpostnummer är 30754. Det är den enda adress som era anhöriga får lov att använda. Ni kommer att få fältpostkuvert då vi kommer ut i fält. Några frågor? Vilka kvällar är det dans? Löjtnant Wickman, varsågod och starta projektet. Thank you.
2:50. Första träffpunkt, det är trädet. Linjebyggnad teknisk så. Linjebyggnad, mark! Trådarna dansas ut. För att undvika överföring mellan ledningarna läggs dessa i så kallad skruv. Linjebyggarna byter då plats ett steg varje gång. Hur fan har de med uniformerna i huvudet? Jag tackar vet jag egentligen. Hallå? Spelar du fiol? Ja. Lite till husbehov. Ja. Killarna de kallar mig för för Beethoven. Beethoven. Trivs du med jobbet annars? Ja. Det är väl upp och ner. Jag tänkte lägga av för några år sedan. Ungarna de kallar mig för yrkesmördare. De skämdes inför sina kamrater, sa de. Ja, det var då under Vietnamkriget. Men nu är det lite mer ljummet. Ja, det är ett friskt jobb och det är kärvt på arbetsmarknaden just nu. Ja. Kommer det här i tidningen? Nej, det vet jag inte än. Vi får se. Du, den här manövern, skulle du inte kunna fixa så jag fick följa med på den? Jo, det ska jag ordna. Ja, du kan åka med mig. Förlåt. Det är ju en som vi måste säga till om klädseln. De slarvar med knappar. En del går utan mössa. Ja, de är inte så noga. Ja, det ser för jävligt ut. Ska han bli general? Nej, han är repgubbe som de andra. Men han är polis i civilare. Nej, han står i möbelaffär, tror jag. Och så rätta till kuddarna, det ser för jävligt ut. Yes. Där, kolla gubbar. Jävla Jonsson. Att du var sån jävel på brudar, Jonsson. Aj, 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 aj. Det var jag som fick stöta på den här, förstår du? Ja. Nej, han vet ingenting. Nej, det är lika bra. Ja, jag bestämt träff med honom imorgon. Ja. Nej, då skulle han bara spänna sig. Det är lika bra, inget att säga. Men då fick jag material imorgon då. Mm? Okej. Okay. Hejdå. Hur går det med den där markabruden då? Ja, jag har inte träffat henne än. Alltså. Nej, när det gäller brudar vet du, så är det bara en sak som gäller. Det är vitt vin och räkor. Sen är det kört, det ska jag lova. Jag är inte så förtjust i räkor. Ja, men nu snackar vi inte om räkor.